Solar Orbiter är ett europeiskt rymdprojekt till solen som leds av ESA, den europeiska rymdorganisationen. Ja, vi bidrar med elektroniken till en stor instrument som ska mäta elektrisk och magnetisk fält. Och vår del är specifikt elektriska mätningar. Solen är vår närmaste stjärna. Förutom solljuset och värmen som vi får, det kommer också solens atmosfär som expanderar från solen. Och det kommer plasma och magnetfält som kallas solvind. Och den träffar jorden och den skapar i rymdvädret. Så man vill hitta kopplingen mellan det vi ser runt jorden och sånt där vi ser på solen. Solfläckar till exempel. Varifrån kommer magnetfält?